bakom kamerans ljus och publikens applåder dolde sig ofta ett helt annat liv. I den här videon ser vi tillbaka på 11 svenska skådespelare som utåt hyllades som ikoner, men vars äktenskap enligt vittnesmål, biografier och senare avslöjanden präglades av rädsla, kontroll och våld. Det handlar inte om sensation eller snabba domar, utan om att förstå en tid då tystnad skyddade förövaren och lämnade offren ensamma. Detta är Stjärnornas sista akt. Alf Kjellin. Utåt framstod Alf Kjellin som en av den svenska filmens mest sofistikerade män. Han var bildad, vältalig och rörde sig obehindrat mellan teaterscenen, filmen och senare även internationella produktioner. För publiken symboliserade han den moderna, kontrollerade mannen i efterkrigstidens Sverige. En person som alltid verkade ha full kontroll över sitt liv. Bakom denna polerade fasad målades dock en betydligt mörkare bild upp i efterhand. I vittnesmål och biografiskt material som publicerades långt senare beskrivs ett äktenskap präglat av stark dominans, emotionell kyla och återkommande aggressiva utbrott. Det handlade inte alltid om synliga blåmärken, utan om ett konstant klimat av rädsla, kontroll och psykisk nedbrytning. Hans maka förväntades anpassa sig till hans humör, hans karriär och hans behov utan utrymme för motstånd. Under denna period fanns varken språket eller viljan i samhället att ifrågasätta en framgångsrik mans beteende i hemmet. Kollegor teg, medierna såg åt ett annat håll och den privata sfären betraktades som just privat. Istället var det kvinnan som isolerades, tystades och förväntades bära konsekvenserna i det fördolda. När relationen till slut bröt samman lämnade den djupa spår. För Alf Kjellin fortsatte karriären, om än i förändrad form. För kvinnan vid hans sida blev eftermälet ett liv präglat av trauma och osynlighet. Det är först i efterhand som bilden av honom nyanserats, inte för att riva ner ett monument, utan för att förstå vilket pris som betalades bakom kulisserna. Stig Olin. Stig Olin var under flera decennier en central gestalt inom svensk film och teater. Han uppfattades som varm, humoristisk och pålitlig. En man som publiken kände förtroende för och gärna släppte in i sina vardagsrum genom bioduken. I sina roller gestaltade han ofta stabilitet, eftertänksamhet och mänsklig värme. Egenskaper som också kom att prägla hans offentliga image. Men bakom denna till synes trygga yta vittnar senare biografiskt material och personliga berättelser om ett äktenskap som långt ifrån var harmoniskt. I hemmet beskrivs Stig Olin som kontrollerande, känslomässigt oberäknelig och periodvis aggressiv. Utbrotten var inte alltid öppet våldsamma, men tillräckligt hotfulla för att skapa en ständig känsla av otrygghet. Hans maka levde i skuggan av hans humör, anpassade sig till hans rytm och bar ett ansvar som aldrig syntes utåt. Detta var en tid då framgångsrika män inom kulturlivet sällan ifrågasattes. Att ifrågasätta en respekterad regissör eller skådespelare innebar socialt självmord, särskilt för en kvinna utan egen offentlig röst. Därför stannade hemmets väggar. Tystnaden blev en del av vardagen, både privat och offentligt. När sprickorna till slut blev omöjliga att ignorera var skadan redan djup. För Stig Olin fortsatte livet och karriären, om än i förändrad takt. För kvinnan vid hans sida fanns inga applåder, inget erkännande. Bara konsekvenserna av år av undertryckt rädsla. Idag står hans liv som ett exempel på hur en älskad offentlig person kunde leva ett helt annat liv bakom stängda dörrar. Åke Söderblom. Åke Söderblom var under 1930-talet en av Sveriges mest älskade underhållare. Med sin snabba humor, sitt charmiga leende och sin självsäkra scennärvaro blev han symbolen för lättsamhet och modernitet i en tid då publiken hungrade efter skratt. På bioduken och scenen framstod han som spontan, livsglad och full av energi. En man som verkade leva sitt liv utan tyngd. Bakom kulisserna berättar dock senare vittnesmål och biografiska skildringar om en betydligt mer instabil verklighet. Söderbloms privatliv präglas av starka humörsvängningar, svartsjuka och ett aggressivt beteende som ofta riktades mot hans hustru. I relationen uppstod ett mönster av kontroll och psykisk press, där ord, hot och vredesutbrott skapade en miljö av rädsla snarare än trygghet. Det var inte alltid fråga om öppet våld, men tillräckligt för att bryta ner och isolera. Samtidens samhälle saknade både språk och strukturer för att hantera sådana situationer. En folkkär komiker betraktades som untouchable och familjelivet ansågs vara en privat angelägenhet. För kvinnan vid hans sida fanns varken stöd eller möjlighet att bli hörd. Istället förväntades hon förstå, förlåta och tiga. Allt medan hans offentliga rykte förblev intakt.
Åke Söderbloms liv fick ett abrupt och tragiskt slut redan vid 42 års ålder. Eftermälet fokuserade länge nästan uteslutande på hans humor och framgång. Först långt senare har en mer komplex bild vuxit fram, där glansen blandas med mörker. Hans historia påminner om hur lättsam underhållning ibland dolde djupa personliga tragedier och hur vissa sanningar först vågade berättas när det redan var för sent. Edvin Adolfsson. Edvin Adolfsson var under flera decennier en av Sveriges mest respekterade filmskådespelare. Med sin kraftfulla närvaro och sitt allvarliga uttryck kom han att personifiera auktoritet, manlig pondus och moralisk tyngd på bioduken. För publiken var han ofta den stabile fadern, den ansvarstagande ledaren eller den principfaste mannen. Roller som förstärkte bilden av honom som en trygg samhällsbärare. Bakom denna offentliga fasad framträder i efterhand en mer problematisk privat verklighet. Enligt biografiskt material och senare vittnesmål präglades hans äktenskap av stark dominans och ett temperament som kunde slå över i aggressivitet. I hemmet beskrivs en relation där maktbalansen var tydligt ojämn och där hans hustru levde under ständig anpassning till hans humör och krav. Det handlade om kontrollerande beteenden, verbala kränkningar och ett emotionellt klimat som gradvis bröt ner. Under den tid då Edvin Adolfsson stod på toppen av sin karriär var det närmast otänkbart att ifrågasätta en man av hans status. Filmbranschen skyddade sina stjärnor och samhället saknade både förståelse och vilja att se våld i äktenskap som något annat än ett privat problem. För kvinnan i relationen innebar detta isolering och tystnad, snarare än stöd. Trots att hans konstnärliga gärning fortsatte att hyllas lämnade privatlivet djupa ärr hos dem som levde närmast honom. När bilden av Edvin Adolfsson idag nyanseras sker det inte för att förneka hans betydelse för svensk filmhistoria, utan för att erkänna den komplexitet som ofta döljer sig bakom stora karriärer. Hans liv illustrerar hur auktoritet på scenen ibland gick hand i hand med maktmissbruk i det fördolda. Georg Rydeberg. Georg Rydeberg var länge en av Sveriges mest respekterade karaktärsskådespelare, särskilt inom teatern. Med sin resliga hållning, sitt behärskade kroppsspråk och sin intellektuella framtoning uppfattades han som aristokratisk och disciplinerad. På scenen gestaltade han ofta auktoritära gestalter, män med makt, principer och kontroll, roller som låg nära den bild publiken hade av honom privat. Men bakom denna strama och kontrollerade yta tecknar senare biografiska skildringar och vittnesmål en betydligt mer problematisk bild av hans äktenskap. I hemmet beskrivs Rydeberg som känslomässigt avstängd och periodvis aggressiv, med ett starkt behov av dominans. Hans hustru levde enligt uppgifter i ett klimat präglat av rädsla och ständig vaksamhet, där ord, tystnad och plötsliga vredesutbrott användes som maktmedel. Det handlade mindre om öppet fysiskt våld och mer om psykisk kontroll och förnedring. Samtidens syn på äktenskap och manlig auktoritet spelade honom i händerna. En man av Georg Rydebergs status ifrågasattes inte. Teatervärlden, som ofta talade om moral och mänskliga värden på scen, visade sig betydligt mer tystlåten bakom kulisserna. För kvinnan i relationen fanns få vägar ut. Att tala innebar social isolering och ekonomisk osäkerhet. Efter separationen fortsatte Rydeberg sin karriär med obruten respekt. För hans maka blev eftermälet ett liv präglat av osynliga sår. Idag framstår hans historia som ett tydligt exempel på hur kulturell prestige kunde fungera som ett skydd och hur övergrepp kunde döljas bakom en fasad av bildning, disciplin och konstnärlig storhet. Tor Modén. Tor Modén var en av den svenska filmens mest folkkära komiker under 1930- och 40-talen. Med sitt expressiva ansikte, sin bullriga humor och sin förmåga att dominera scenen blev han en självklar publikfavorit. På duken framstod han som burdus men godhjärtad, en man vars vrede alltid var spelad för skratt och snabbt rann av. För många symboliserade han trygg underhållning i en orolig tid. Privat målades dock en helt annan bild upp. Enligt senare biografiska källor och personliga vittnesmål präglades hans äktenskap av ett okontrollerat temperament, stark svartsjuka och aggressiva utbrott. Modéns ilska stannade inte på scenen. I hemmet kunde den slå över i hotfulla situationer där hans hustru levde under ständig psykisk press. Kombinationen av alkohol, stress och en enorm arbetsbörda förvärrade ett beteendemönster som skapade rädsla snarare än trygghet. Under denna epok var komikerns rykte närmast heligt. Den som fick publiken att skratta ansågs ofarlig, nästan barnslig i sin vrede.
Det gjorde det svårt att ta signaler om våld i nära relation på allvar. Omgivningen bortförklarade ofta beteendet som temperament eller konstnärlig excentricitet, medan den som drabbades förväntades stå ut och tiga. Tor Modéns liv slutade relativt tidigt, slitet av ohälsa och ett liv i högt tempo. Eftermälet kom länge att domineras av skrattet han gav publiken. Först långt senare har hans privatliv lyfts fram som en påminnelse om hur komik, makt och tystnad kunde samexistera och hur en älskad offentlig persona kunde dölja ett äktenskap präglat av rädsla bakom stängda dörrar. Hugo Björne. Hugo Björne var en central gestalt inom svensk teater och film under första hälften av 1900-talet. Med sin kraftfulla röst, sitt intensiva scenspråk och sin kompromisslösa närvaro uppfattades han som en sann auktoritet på scenen. För publiken representerade han bildning, disciplin och konstnärlig seriositet. En man som tog sitt kall på största allvar och krävde respekt. Bakom denna stränga och respektingivande fasad vittnar senare biografiska skildringar om ett privatliv som präglades av hård kontroll och ett temperament som ofta gick ut över familjen. I äktenskapet beskrivs Hugo Björne som dominerande, känslomässigt otillgänglig och periodvis aggressiv. Hans hustru levde enligt uppgifter i ett klimat där ilska, tystnad och förnedrande kommentarer fungerade som maktmedel. Det handlade mindre om öppna skandaler och mer om en vardag präglad av rädsla och underordning. Teatervärlden vid denna tid var starkt hierarkisk och en man av Björnes status stod i praktiken över kritik. Kollegor såg upp till honom, elever fruktade honom och omgivningen betraktade hans privata liv som oantastligt. För kvinnan i relationen fanns inga självklara vägar till hjälp. Att tala öppet riskerade både social utfrysning och ekonomisk osäkerhet. Hugo Björne fortsatte sin karriär med obruten respekt och hyllades som en av sin generations stora scenpersonligheter. Först långt efter hans död har en mer nyanserad bild vuxit fram, där den konstnärliga storheten samexisterar med ett mörkt privat arv. Hans historia visar hur kulturell prestige och rädsla för auktoriteter kunde möjliggöra övergrepp som länge förblev osynliga. Nils Poppe. Nils Poppe var under större delen av sitt liv en av Sveriges mest älskade skådespelare och komiker. Med sin fysiska humor, sin sårbara mimik och sin förmåga att framstå som den lilla människan mot världen blev han en publikfavorit i flera generationer. På scen och film uppfattades han som mild, empatisk och nästan barnsligt god. En man som tycktes sakna varje form av brutalitet. Just därför blev bilden av hans privatliv så svår att ta in när den långt senare började nyanseras. I biografiskt material och personliga vittnesmål beskrivs ett äktenskap präglat av stark emotionell instabilitet, svartsjuka och kontrollerande beteenden. Poppe kunde pendla kraftigt mellan värme och kyla, mellan charm och vrede. I hemmet skapade detta en oförutsägbar miljö där hans hustru ständigt tvingades anpassa sig för att undvika konflikter. Det handlade inte om den stereotypa bilden av öppet våld, utan om psykisk press, verbala utbrott och en maktbalans som långsamt försköts. Hans känslomässiga beroende av sin partner gick ofta hand i hand med krav, skuldbeläggning och perioder av stark kontroll. Samtidigt skyddades han av sin offentliga image. Vem kunde tro att landets mest sympatiska komiker också bar på ett mörkare temperament bakom stängda dörrar? Under den tid då detta pågick saknades både förståelse och språk för psykiskt våld i relationer. Omgivningen såg en genial artist, inte en problematisk make. För kvinnan vid hans sida innebar det ensamhet och tystnad snarare än stöd. När Nils Poppes liv summeras idag framträder en djupt komplex människa. En älskad konstnär vars begåvning och osäkerhet levde sida vid sida och vars närmaste relationer fick betala ett pris som länge förblev osynligt för publiken. Carl-Arne Holmsten. Carl-Arne Holmsten var under flera årtionden ett välbekant ansikte i svensk film och television. Han rörde sig ofta i roller som den stilige, självsäkra mannen, charmig, världsvan och till synes trygg i sig själv. För publiken framstod han som modern och sofistikerad. En skådespelare som utan ansträngning passade in i både romantiska och auktoritära roller. Bakom denna eleganta yta vittnar senare biografiska uppgifter och personliga berättelser om ett äktenskap som präglades av stark kontroll och ett destruktivt maktspel. Holmsten beskrivs som känslomässigt krävande, med återkommande vredesutbrott och ett behov av att dominera sin partner. I hemmet kunde små konflikter snabbt eskalera till hotfulla situationer, där hans hustru tvingades anpassa sig för att bevara någon form av lugn.
Det var en relation där rädslan låg under ytan, ständigt närvarande. Den tid och miljö Holmsten verkade i gav honom ett betydande skydd. Som etablerad skådespelare möttes han av respekt, medan kvinnans upplevelser förblev privata och osynliga. Att tala öppet om våld eller kontroll inom äktenskapet var i praktiken omöjligt. Samhället saknade både förståelse och vilja att granska den typen av beteenden, särskilt när de gällde en man med kulturellt kapital. När relationen till slut bröt samman var det utan offentlig uppmärksamhet. För Carl Arne Holmsten fortsatte livet och arbetet, medan konsekvenserna för hans maka levde kvar i det tysta. Idag ger hans historia en tydlig bild av hur charm och social status kunde fungera som ett skyddande lager, och hur våld i nära relationer kunde döljas bakom en till synes oklanderlig offentlig persona. Olof Winnerstrand. Olof Winnerstrand var under sin tid en av Sveriges mest respekterade teaterskådespelare. Med sitt distinkta utseende, sin precisa diktion och sin förmåga att gestalta patriarkala gestalter blev han sinnebilden av den auktoritära familjefadern på scen. Publiken såg i honom stabilitet, disciplin och moralisk ordning, egenskaper som passade väl in i tidens idealbild av manlighet. I privatlivet tecknar dock senare skildringar en betydligt mer problematisk bild. Enligt biografiska uppgifter och samtida vittnesmål präglades hans äktenskap av hård kontroll och ett starkt behov av dominans. Winnerstrand blev som känslomässigt rigid, med ett temperament som kunde slå över i aggressivitet när saker inte gick enligt hans vilja. I hemmet skapade detta en miljö där hans hustru levde under ständig anpassning och tyst lydnad, men snarare en ömsesidighet. Den sociala kontexten spelade en avgörande roll. Under denna period betraktades mannens auktoritet i hemmet som självklar, särskilt när han dessutom var en offentlig kulturpersonlighet. Teatervärlden, som ofta hyllade humanism och klassiska värden på scen, saknade samtidigt förmågan att ifrågasätta maktmissbruk i det privata. För kvinnan i relationen fanns inga institutioner att vända sig till, och varje försök att göra motstånd riskerade social och ekonomisk ruin. Olof Winnerstrand fortsatte att hyllas långt in i sin karriär, och hans eftermäle har länge varit okomplicerat och vördnadsfullt. Först i efterhand har en mer nyanserad bild vuxit fram. En bild där konstnärlig storhet samexisterar med ett privatliv präglat av rädsla och underordning. Hans historia påminner om hur djupt rotade maktstrukturer kunde skyddas av både tradition och kulturell prestige. Keve Hjelm. Keve Hjelm var en av de mest intellektuellt respekterade skådespelarna i Sverige under efterkrigstiden. Han uppfattades som principfast, ideologiskt medveten och kompromisslös i sin syn på konst och samhälle. På scen och film gestaltade han ofta moraliskt laddade roller, män som stod för rättvisa, sanning och mänsklig värdighet. För många blev han en symbol för kulturellt ansvar och etiskt djup. Just därför framstår bilden av hans privatliv som särskilt motsägelsefull. I senare biografiska skildringar och vittnesmål beskrivs ett äktenskap präglat av stark kontroll, emotionell manipulation och ett temperament som kunde slå över i aggressivitet. Hjelm beskrivs som intensiv och dominerande i nära relationer, med ett behov av att ha tolkningsföreträde även i det privata. Hans maka levde enligt uppgifter i en relation där rädsla, skuld och anpassning blev en del av vardagen. Det handlade inte nödvändigtvis om kontinuerligt fysiskt våld, utan om psykisk press, hotfulla stämningar och en obalans i makt som gradvis bröt ner relationen. Samtidigt skyddades Hjelm av sin intellektuella status. Som politiskt engagerad och kulturellt tongivande man betraktades han som moraliskt oantastlig, vilket gjorde det svårt för omgivningen att ta signaler om övergrepp på allvar. När relationen till slut sprack förblev uppbrottet i stort sett osynligt för offentligheten. För Keve Hjelm fortsatte karriären. För hans maka levde konsekvenserna vidare utan publik eller erkännande. Idag ger hans historia en smärtsam påminnelse om att starka ideal och offentliga värderingar inte alltid speglar verkligheten bakom stängda dörrar, och att makt, även när den kläs i intellekt och moral, kan missbrukas i det tysta.